Tja YouTube och välkomna tillbaka till en helt ny video och en helt ny serie. Och ja, den här serien skulle då vara en Overwatch-serie, för jag har precis fått Overwatch, för jag har vunnit 150 tävlingsriktade matcher. Och ja, vi kör. Jag vet inte så mycket hur det funkar. Jag har sett på YouTube sånt, så jag vet alltså hur det funkar, men detta har jag aldrig sett förut, hur det laddar och sånt. Vi får se. Vi får se. Det var lite roligt för jag rankade ner. Jag har förlorat 3 games efter jag kom upp i AK Mästervikter 1. Och sen rankade upp igen precis. Så ja, jag kände för att spela in en liten ny serie här på Overwatch. Och jag tycker själv det är sjukt kul att kolla på när folk gör detta, så ja, hoppas ni gör det också. Oj, vad högt är det för mig. Om ni inte vet vad Overwatch är, så är det... Nu har jag något annat på, vänta. Så är det att man ser när folk fuskar och sånt. Så kan man rapportera dem. Och jag missade början. Och när jag spelar in i 60 fps så buggar gubbarna sådär konstigt. Jag vet inte varför. Är han... Det ser ut som han är Warlock. Det ser inte ut som han är aim assist. Det är som en Warlock. Men ja, vi får kolla lite, jag kan inte säga det så snabbt. Det ser ut som man väntade på honom i alla fall. Och han kollar efter honom innan han börjar hoppa. Såg det ut som. Jag kommer såklart kolla igenom den 2 gånger för säkerhets skull. Så alla sådana här moments så kommer jag... När det ser ut som man fuskar så kommer jag ta det i slow motion sen. Så jag kan se om man fuskar. Om det är någonting annat så är det wallhack. Ser inte ut som något annat. Alltså, jag har inte riktigt bevis för att han wallhackar, men det ser ändå väldigt sketchy ut. Det är så lite prefire ut. Han flashade sig själv. Nu ska vi se om han prefire här. Ja, det där var ju bara prefer, men han visste ju att han var där. Så det var inget konstigt med det. Ska vi se. Det såg nästan ut som man kollar lite efter honom där, men... Ja, yeah, det såg definitivt ut som man kollar efter honom. Alltså han såg honom genom väggen, han trodde att han var mid typ. Det såg nästan ut som det. Eller går han dit på för han har sin teammate där. Fast ja, han kan ju komma från mid, så han vet ju inte det. Så jag fattar inte varför han har kniven framme sådär. Ninja defuse spot. Vet han att han kommer? Ja, det vet han. Ja, det där var väldigt sketchy. Oj, nu råkar slå till micken. Men så att han kollar efter honom. Genom väggen. Jag tyckte den var jäk... Sjukt svara faktiskt. Jag tror jag kollar på den en gång till. Och sen kommer jag tillbaka igen. Så där, jag kom tillbaka igen här. Och jag tyckte faktiskt inte att han gjorde, alltså, klart han gjorde små grejer som var lite sådär, men det känns som det var för lite bevis för att jag ska kunna rapportera honom för någonting. Så därför tar jag att jag inte har tillräckligt med bevis. Så, ja.
Så ja, det var allting för första videon. Glöm att gilla den och glöm heller inte att skriva i kommentarerna om ni tyckte att han hade wallhack eller inte. Jag tyckte det var lite, han hade lite lucky moments bara, lucky moments. Men själv tyckte jag att han inte hade det. Jag hade inte tillräckligt med bevis för att kunna rapportera honom för det. Men ja, vi ses i nästa video. Hej då.